Välkomna, välkomna! Här sitter jag bakom en stor kartong. En Samsung laserskrivare. Lite kul också, för det här var faktiskt ett Demax. Så den kostar bara 1399 på webbhallen. Fyndvara klass 3, ja, jag för mig den stod. Innebar syns lite spår av användning, stod det. Kan sakna originalemballage, men ja, det är originalkartong som ni ser. Så vi tar och öppnar och ser vad vi har fått för någonting. Nu ska jag se om jag lyckas med det här. Ställa mig upp här. Då har vi lite stor kartong det här. Ja, det är ju faktiskt inget skyddande frigolit runt skrivaren. Det är väl det som saknas. Utan det är bara plastpåsen. Och sen har vi... ja, en spräckt CD-skiva. Men allvarligt talat, vem laddar ner eller vem använder drivrutiner från en CD-skiva idag? Jag har inte en CD-läsare i datorn idag. Så den kommer jag ju kasta i alla fall. Ja. En snabbguide, typ. Där är det då. Connecting power cable, installing software, viewing user guide. Ja. Must read quick installation guide. Och sen... support hp.com. Det är alltså HP som har köpt skrivar, ja, skrivartillverkning eller vad man ska kalla det för, ifrån Samsung. Så Samsung kommer ju inte att göra några nya skrivare framöver. Så det var ju sista chansen att köpa en skrivare med vettiga priser på toner. För det är ju lite dyrare till HP. Jaha, vad har vi här? Vi har en strömkabel. Såna har jag ju typ bara 40 stycken liggandes. Hade inte gjort någon om den hade fattats. Och lite mer emballage. Vad har vi här? Vi har till och med en USB-kabel. Jag har inte tänkt använda USB-kabel, jag har tänkt använda den inbyggda Wi-Fi-funktionen, men ibland så måste man ju använda den här för att få det att funka ändå, så ja, jag har flera sådana liggande så. Då ska vi se om vi lyckas få något tag runt den här. Nej. Jag vet inte. Jag hade inte velat haft sönder kartongen heller egentligen, men... oj! Och ställer den här åt sidan, men jag ska visa er. Och kanske ni ser att det står fyndvara på locket där. Varför köpa till fullpris när man kan köpa billigare? Ja. Så ser den då ut.
Jag tycker ju att den ser ut att vara i mer eller mindre nyskick i alla fall. Jag ser inga... inte några repor eller något sånt, så jag känner mig nöjd. Så det var då en unboxing av en Samsung multifunktionslaserskrivare, eller vad det kallas för. Ja. Så jag ska väl ta och testa den här lite nu och se om den funkar bra. Ta och skriva ut lite papper angående elbilsträffen. Som jag passar på att göra lite reklam för här i bakgrunden, som ni ser. Ja, åker ni elbil så kom till Falun 1 juni. Finns mer info om det i... ja, informationen i videoklippet också. Om ni är intresserade. Men då ska ni ha ett jättestort tack för att ni tittade. Och sen får ni ha en jättebra dag eller en jättebra kväll. Hej då!